Melodi nummer 1, Gnello och Gissa Ajax på spåret. Första gången vi med på spåret, hoppas inte det blir för svårt. Vi reser mot ett land som har vampyrer, hattar, kameleonter och statyer. Hur ska vi kunna lista ut landet? Otroligt att de andra kan. Ligger under i alla kategorier. Är sjukt att de nog når bronsen på 10. Melodi nummer 2, Tomato, Gaffen. De flesta tycker det är skumt hur jag äter maten, men det spelar ingen roll vad jag har på fatet, för jag äter allt med gaffeln. Äter allt med gaffeln. Äter allt med gaffeln. Melodi nummer 3, Samira Dimmers, Har du en sladd? Det här kan bli en dröm, ifall jag hade ström. Har du en sladd? Kan jag låna en sladd? Behöver en sladd, bara en till sladd. Har du en sladd? Melodi nummer 4, Kausig Direction, Kommit bort. Men nej, vänta, vi tar en paus. Aha. Jag tror att vi kommit bort. Vänster, går vi höger, blir det kaos. Och var är vi? Vem här håller i kartan? Hur ska vi nu hinna till Mello? Kartan är upp och ner. Inte konstigt att det går fel. Melodi nummer 5, John Långtid, Tom Kagai. Att stå i den där långa kön var trist. Ska bli gott att äta min mat till sist. Men det här är ju fel. Hur kan det vara så svårt? Jag vill inte verka super, men kan jag bara få min Tom Kagai? Melodi nummer 6, Tavla Sekelius, Mer tejp. Hur skulle jag kunna veta att väggen var bärande? Men det måste vara en tavla här. Mer tejp, mer tejp. Om inte spik och klunt fungerar, Melodi nummer 7, Alcano Feila, Svavel. Enligt min kemibok ska jag ta aluminium, lösa upp det försiktigt. Och efter det kommer steg 2, det allt hänger på det viktigaste ämnet, svavel. Wow. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Hoppas du tyckte om den. Där vi då parodier på deltagning 2. Och då kommer vi göra parodier på varenda del där. Så prenumerera på kanalen för att inte missa de andra. Har du dock missat deltagning 1 så ligger den här uppe. Så det är bara att trycka på den. Men oavsett så önskar jag dig lycka till med livet.